Det här exemplet med funktioner går ut på det att vi ska skriva ett litet program och det här programmet ska använda sig av två funktioner. Funktionerna ska heta kvadrat och kubik. Tanken är att användaren ska mata in en siffra, till exempel 7. Och sen ska vi göra oss en for loop och i for loopen så ska vi då skriva ut kubikvärdet och kvadratvärdet för alla siffror upp till och med 7. Så om jag skriver in en 7 till exempel så ska programmet i en tabell rita upp 1, kvadraten på 1 och kubiken på 1. 2, kvadraten på 2 och kubiken på 2 och så vidare ända upp till siffran 7. Kvadrat och kubik är siffror som ska beräknas i egna funktioner och allt eftersom tiden går så ska vi då fylla upp en tabell. Och jag tänkte mig att vi ska använda en vanlig HTML-tabell för att presentera den här tabellformaterade datan. Jag har inlett med att skapa en fil som heter 8kvadrater.html och första vi gör i filen är att hämta in ett tal. Vi kör talet genom parseInt-funktionen därför att jag vet att prompt kommer att returnera en sträng till mig som jag vill tolka som ett tal. Så parseInt-funktionen ser till att den där prompten ger mig ett svar. Vi kan väl kalla det för tal. Så vi sparar undan det där talet någonstans. Och nu ska vi då ha ett tal. Jag tänker att nu tar vi och skriver funktionerna som returnerar det här. Och funktionen som returnerar kvadrat är inte så krånglig. Funktionen kvadrat får reda på ett tal som indata. Den får reda på ett tal och det den gör är helt enkelt att returnera math.pow detta tal i kvadrat. Så kvadratfunktionen får ett tal och returnerar det här talet uppe till 2. Kubikfunktionen gör något liknande. Funktionen ska heta kubik. Den får ett tal och returnerar talet uppe till 3. Så krångligare än dem än det där är faktiskt inte funktionerna. Nu har vi fått dessa tal och vi har räknat ut kubik och kvadrat på dem. Det som återstår nu är att skriva själva tabellen. Det gör vi med hjälp av document write i vanlig ordning. Det vi skriver ut är först och främst en tabell. Därefter så har vi en rad i tabellen som har en heading som är tal. Slut på den headingen. Nästa heading ska vara kvadrat. Kvadrat. Svårt att stava till kvadrat idag. Och tredje headen som vi har, tredje th:n ska då vara kubikvärdet av det här. Så vi avslutar den sista headen, avslutar raden och därefter så är det dags att börja skriva ut saker. Vi vill iterera i alla tal upp till och med det man nu skrev in. Så vi säger att vi loopar på en variabel i som vi börjar sätta till en nolla. I ska hålla på så länge i är mindre än talet som man matade in. Vi kan kalla det här för maxtal bara för att hålla isär de här talen. Så där. Hålla på upp till och med maxtal och för varje iteration så ska vi då öka i:s värde en gång. Det vi då gör i funktionen är att skriva ut kvadrat- och kubiktalen. Detta ska göras i en tabell så vi börjar med att skriva ut en ny tabellrad, en ny tabellcell. Därefter skriver vi ut talet som vi besöker för tillfället och det talet är ju i. Därefter ska vi skriva ut slut på tabellcellen, en ny tabellcell
Och i denna tabellcell ska vi skriva ut kvadratvärdet av i. Efter detta är slut så ska vi då avsluta den cellen, påbörja en ny cell. Och i den här nya cellen ska vi skriva på kubikvärdet av talet i. Efter detta är gjort så vill vi avsluta cellen och avsluta raden. Och det är en del att skriva, men håller man bara tungan i rätt mun så löser det sig. Det sista vi vill skriva ut är att vi vill avsluta vår tabell. Så vi skriver ut slash table på skärmen. Så där, vi har nu fått med allt vi behöver för att få den här att flyta. Så vi sparar och testar. Ange ett tal. Ja, vi kan väl ta talet 12. Nu ser vi här uppe att jag har missat lite grann. Vi tar och kikar på det där först och främst. Så vi hoppar tillbaka till koden och ser att det är någonting i tabellheaden som är tokigt. Här har jag ju skrivit TRTD. Och där har vi fått in en TH. TD, det är en cell jag avslutar. Och det har jag gjort på fler ställen här, ser jag. Så där. Vi testar igen i webbläsaren. Ange tal 13. Och det blir tokigt igen. Vi får se vad jag har gjort fel någonstans. Där en starttag slutades där. Vi sparar och hoppar tillbaka. Ange tal 14. Där ser vi hur stor skillnad en liten tagg kan tyckas göra. Här har vi då alla kvadrat- och kubikvärden till det talet man ser. Nu ser nu att jag börjar på noll och slutar på talet man ser. Nu ser så vi hoppar tillbaka till koden och säger istället att vi börjar på räkna på 1. Och sen så håller vi på att ändra en i eller leda med tal. På det sättet börjar vi räkna på hela tabellen. Precis som det står och så slutar vi på talet. Skriv in. Vi hoppar tillbaka till rönsaren och kastar igen. Ange tal 15 till exempel. Och då ser vi att vi börjar räkna med på 1 och sista talet skriver här 15. Det vill säga det tal vi faktiskt ville ha utskrivet. Så på det sättet så kan vi då lösa det hela. Som ni ser så har vi en hel del tricks i det tricks med oss med strängkombinationeringen på rätt sätt i för den här stränga som ska konkateneras ihop för att få det rätt. Men till slut funkar det.